Startbilen släpper iväg fältet. 8 Lotus Amarone galopperat före start. Nummer 2 Rapid Reveny. Kvick ur startgroparna och tar täten. Nummer 3 Global Up and Away är det som följer närmast. När vi ger oss in i den första svängen. 5 Sugarcraft nu framme utvändigt om ledaren. Då är det nummer 5 Sugarcraft som är på väg att överta täten av nummer 2 Rapid Reveny. Därefter följer nummer 3 Global Up and Away. Först i andra spår nummer 6 Piggelin Shift. Invändigt sedan nummer 1 Panzarotti. Som i andra spår följs av nummer 4 Nemo Rolls. Som är placerad som tvåa i andra spår. Men 5 Sugarcraft är det som har täten. Och passerar 500 meter på 11,6. 2 Rapid Reveny följer i ryggen. Global Up and Away, trea på innen. Först utvändigt 6 Piggelin Shift, andra utvändigt för 4 Nemo Rolls. Tredje utvändigt nummer 11 Una Dream Master som följs av nummer 10 Min Bråten. Där bakom nummer 12 All in a Dream som nu är sist på innerspår. Fjärde invändigt för nummer 1 Panzarotti. Femma på innen nummer 9 Aphrodite Miguan. Som i sin tur följs av nummer 7 Bersan också invändigt och 12 All in a Dream som avslutar klungarna. Vi strax är på väg upp mot passering den första kilometern med nummer 5 Sugarcraft i täten. Varvar på 14,0. 5 Sugarcraft leder, följs i ryggen nummer 2 Rapid Reveny. 6 Piggelin Shift först på utsidan. Men det är fortfarande 5 Sugarcraft i täten. Attack i tredje spår från nummer 10 Min Bråten. Galopp längre ner för nummer 12 All in a Dream. Men det är 5 Sugarcraft som leder. Nu galopperar även nummer 2 Rapid Reveny i ledarens rygg. 6 Piggelin Shift finns utvändigt och 10 Min Bråten är det som avancerar i spåren. Liksom nummer 11 Una Dream Master. Upploppsdag står i VFRans tredje avdelning. Det är nummer 5 Sugarcraft alltjämt som har kommandot. 5 Sugarcraft leder och har en kort bit kvar till mål och vi kommer att vinna smått överlägset. Tillsammans med Björn Goop, nummer 5 Sugarcraft. Diskvalificerad nummer 2 Rapid Reveny. Resultat från dagens tredje lopp. Här segrar fyraårige nummer 5 Sugarcraft, uppförd av Ferola Stable och ägd av Kamp Ritzen. Skött av Anton Sverre, tränad och körd av Björn Goop. 5 Sugarcraft vinner det tredje loppet. Gör det före nummer 10 Min Bråten och tredjeplatsen till nummer 11 Un Adri Master. Ordningsföljd 5, 10, 11. Och kretsen kring vinnande 5 Sugarcraft, varmt välkomna till Vinnarcirkeln. Björn Goop vinner lopp med Sugarcraft. Fyller du år då? Ja. Vilken grej. Ja, men det är ju en gång om året. Hur gammal blir du? Vågar du fråga svara på det? 30 plus moms. Vad är det för procent på momsen? Ja, det är hög moms tyvärr.
Vad känner du 20 kräft då? Han känns bra. Han känns fin. Han var lagom laddad, nästan lite för laddad. Det tycker jag inte om, men han var fin tycker jag ändå. Han samlade sig och slappnade av när bilen började rulla. Och det är bra. Det var en bra egenskap. Vad har du för tankar om den här nästan? Jag tycker han är fin. Han är bara lite sen. Love you, så inte så jättetidig. Jag har varit liksom vänta ut honom. Ägaren har varit tålmodig och väntat på att han ska liksom bli mogen och stark. Och nu i år känns det som att nu har det börjat blomma ut. Och jag tror att det finns flera växlar i honom också. Liksom. Jag tror att han kommer att utveckla sig ju äldre han blir. Den här SM-dagen, vad känner du för den? Jag tycker alla tävlingsdagar på Åby här som är Åby Stora, Olympiatravet, SM-dagen. Det är ju fantastiskt fina dagar. Och då många av de här som man har känt när man var liten kommer hit också. Så att det är klart att det är kul. Både pony-SM, amatör-SM, monté-SM på V75 bland annat. Hur viktig är bredden tycker du i svensk travsport att alla får vara med? Ja, men det är viktigt för sporten. Det är det. Det tycker jag. Liksom. Det syns på många av de här att det känns att det är viktigt framförallt för lärlingarna liksom, och amatörerna och ryttarna de här som är med i SM. Att det märks på dem att det är viktigt. De är mycket mer fokuserade och det är stort. Alltså, alla vill ju bli svensk mästare någon gång så det märks på stallbacken. Grattis. Tack. Björn Goop som alltså förlorade dessutom, han vinner med 20 kraft och han kör även Ridley Express i det stora SM:et V75 avdelning 7. Strax blir det tips med Sören Englund. Segrade förledning det tredje loppet. Det var Björn Goop som segrade. Han gjorde det tillsammans med nummer 5, Sugarcraft.